Här sitter du, precis som 140 000 andra som tar sitt körkort varje år. Och det är här allt börjar. Starta din utbildning på rätt sätt. Ta hjälp av utbildarna och låt inte stressen ta över. Ett litet tips på vägen. Det lönar sig att variera var någonstans du övningskör. Bäst resultat får de som kombinerar övningskörning med handledare. Det är okej. Och tar lektioner på en trafikskola varvat med att läsa teorin. Och se till att du verkligen förstår teorin och inte bara memorerar den. Sen, när du är redo, då gör du dina prov hos oss på Trafikverket Förarprov. Så, hur går det till när du kommer hit då? Jo, du börjar med att ta ett foto till ditt körkort. Den där får du nog ta om. Sen gör du teoriprovet, eller kunskapsprovet som det egentligen heter. Och det kan du göra på svenska eller på något av det språk som det finns översatt till. Du kan också ansöka om att få göra ditt prov med en tolk. Om du har svårt att läsa eller koncentrera dig kan du få göra provet muntligt eller med förlängd tid. Det behöver du ansöka om innan. När du klarat teorin, då är det dags för din uppkörning. Eller körprovet som det också heter. Där ska du få visa att du är en trafiksäker, risk- och miljömedveten förare. All information om hur proven går till, det hittar du på vår webbplats. Och vår Instagram, full av toppentips. Kom ihåg att det här är kunskap du ska med dig hela livet. Och att den är livsviktig. För dig, för mig och för alla andra som befinner sig ute på våra vägar. Var rädd om dig. Var rädd om andra. Och träna mycket. Vi vill att du ska lyckas.